tror på Gud Fader, den allmäktige, som skapte himmel og jord. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne son, vår Herre som vart avla med den heilage ande, född av Maria mig. Pontius Pilatus vart krossfäst döde och vart gravlagt, for ned till dödsriket, stod upp från de döde tredje dagen, for upp till himmel, sitt ved högre hand åt Gud, den allmäktige Fader skall komma att därifrån och döma levande och döda. Jag tror på den heilage ei heilag allmennkyrkje, eit samfunn av dei heilage, forlating for syndene, oppstå av lekamen